Den brittiske författaren Bill Bryson har konstaterat att det bästa med norsk tv är att den försätter publiken i koma utan att de behöver känna något obehag. Nu är det väl i och för sig så att även svensk tv emellanåt kan verka sövande för de som tittar. Men jobbar man med tv så kan jag säga att det är inga problem att hålla sig vaken. Alla som har varit med i en direktsändning vet att nästan vad som helst kan inträffa. Man ringer. Hallå, hallå. Nu undrar förstås alla vad de säger här ute. Jag ska strax försöka översätta det till begriplig och sändningsbar svenska. Inslaget kommer här alldeles strax. Ja, man meddelar att det bara är en tidsfråga så vi får väl ge oss till tåls några sekunder eller vad det nu kan ta. En sekund eller två. Vi ska höra. Nu är det dags, sägs det. Nej, nya bud. Titta, det var spännande. Hallå? Ja, tidsfrågor kan ju ibland vara ganska omfattande, men vi ska väl se om vi inte kommer fram till det moderata kravet på en snabbare anpassning till EG inom kort utlovas på denna kanal. Ja, det har tydligen blivit något fel. Vi får i avvaktan gå vidare till nästa inslag då. Och tyvärr blev det så pass mycket trassel med vårt inslag om Moderata samlingspartiets krav på snabbare anpassning till europeiska gemenskapen att själva det reportaget kan vi inte sända, men att det är så får ni antingen tro mig på mitt ord eller kontrollera saken med lämplig moderat politiker. Och där sätter vi punkt för Aktuellt. Se och se igen imorgon 16, 18 och 21.00.